av och på där nere. Så se om det går att liksom göra små halvhalter och känna att han är framför skänken i de där små halvhalterna. Så att du känner att precis att han blir i ramen även om du balanserar av. Har du fått nacken, se om du kan få handen lite mer tillsammans sen. Så att man liksom går ifrån den här lite bredare handställningen som du använder när han trycker nacken till att när han är liksom... Ja, precis. Så med framåtbjudningens hjälp och stödet i handen kunna flytta ihop handen igen. Precis. Du kan känna att han då är att du får ju vara blixtsnabb i benen. För det går från en hundradel sekund till att sticka upp nacken liksom. Så att du känner att du håller honom så för skänken på stödet eller på bettet eller, ja du fattar vad jag menar. Att man är liksom så med skänken.